Ok, nu går runt här vid en Laos huvudstad. Klockan är 20:10 och det känns som att stan börjar vakna upp först nu. Det var väldigt ont när jag gick på gatorna typ vid 8:45. Jag läste lite på här innan av staden och det, folk säger att det finns inte så mycket att göra. Väldigt lite att göra, så en dag räcker ju absolut. Nu går jag längs med den här boulevarden då, som leder fram till frihetsmonument från Frankrike 1953. Det ser rätt mäktigt ut, påminner lite om den som finns, triumfbågen i Paris. Vi ser, den kommer snart. Annars är det inte mycket att se, det känns lite. Jag har inte sett en enda restaurang nu när jag har gått här i 20 minuter. Jag är rätt hungrig. Men ja, här kommer den. Rätt unikt faktiskt. Ja, det är nog inte så mycket mer att säga om Vientiane tror. Over.